Ja! Vad är du, Sven? Har du gjort stilla nu? Sven? Hej på dig. Hej, hej. Ja, det är gott ända hit. Jag och min farfar tillsammans är vi bäst. Ja, vi har så roligt, vi är bäst. Jag och min farfar, vi har så roligt. Ja, vi är bra, yeah! Åh, ja! Har du, Sven? Igen! Kom igen, ni klarar det! Jag har också gått igår. Men morfar, du är så gammal. Jag kanske är gammal, men inne i huvudet mitt är jag ungefär 5 år. Wow. Nu får du en riktig marsruta. Men farfar, jag är ju mycket bättre än dig. Nej. Men farfar, jag vill ju fara hem. Jag rekommenderar att ha däck på bilen. Hej då min farfar, nu har jag varit hos dig.